Vi kan jämt lagen då. Trallvis. Jag pikar. Han inte... B. Ja, okej. Okay. Går det solo B då, för de kommer inte köra rush B igen. Jag går min, vi kör 2-2. Eller fan, vi kör 3-min lika väl. Incendiary. Fire in the hall. Nu har du rush. Han var mitt i dig. Nice. Bomba, eller? Bomber. Ja, bomber. Vi lägger en här. Vad sen tiden då? Han flashar nu då. Jag tror han är toxic eller något. Sjuk eld. En mid. Han går mot useless. Han dog toxic. Sista var useless. Ja, han är där. Jag är årets ASOC. Den där heter useless va? Alltså mellan... Vad sen tiden då? Jag fattar vad du menar. Ett HP, bokstavligen hade jag. Ta den här också, boys. Kan du lägga orange? Vill du ha? Vill du ha? Vad vill du ha? Vad som helst. Till. Grab your gear and let's go. Vi boostar väl. Fire in the hole! Deploying flashbang. Throwing fire. Flashbang. Grenade out! Ja, de är ute, tre stycken. Tre springa, springa, springa. Jag håller midden, jag håller midden. Jag får bara hem. Nu har bil eller? Throwing flashbang. En truck. Throwing flashbang. Ja, truck alltså. Det är truck. Inte... Timing på han alltså. Hela jävla tiden. Link kan ju inga misstag. Precis. Nu har vi dem. Nu får vi fan nolla dem här alltså. Jo.